kanske är lite dumt av mig. Det är möjligt att det inte alls intresserar er, men jag vill gärna... Ibland så vill man ha någon att anförtros åt. Men ni måste lova mig att det stannar absolut oss emellan. Det vore väldigt tråkigt nämligen både för mig och min familj om det kom ut. Om någon av mina grannar skulle få veta det. Men ni kan nog inte sätta in det här, för jag tror inte det är någon av er som är i min situation. Ni anar inte hur det känns att gå i ständig oro för att det ska sippra ut. Det är ett rent under att vi har kunnat hålla det hemligt så länge som vi har gjort, så inte ett ord till någon människa, va? Låt det stanna absolut oss emellan. Vi har ingen bil. Ja, jag visste ni skulle skratta åt det, men det är sant, vi har faktiskt inte råd. Det är kläder och skolgången och de har höjt hyran också. Men det var värst när grannarna började undra. Jag glömmer aldrig när minsta Gabben kom hem från skolan en dag med stora ögon och sa: pappa, varför har vi ingen bil för? Men då lånade jag min svågers ett par dagar och den fick gälla för vår, för prestigens skull. Ja, jag hämtade ungarna både på frukostrasten och efter skolans slut. Hej Olle! Ropade jag så det hördes över hela skolgården. Jag har bilen med mig idag! Söndagarna är värst. Ja, vi måste stiga upp 6:30 på morgon. Innan någon av grannarna har vaknat. Ja, så låtsas vi att vi är på söndagsutflykt med bilen. När jag kommer hem på eftermiddagen och råkar möta någon i trappen så där, så säger jag: god dag, god dag. Hejsan, hejsan. Ja, jag har ställt in kärran i garaget. De skulle bara ana att man har tagit bussen till Kungsängen och gått där och strosa hela dagen. Det är värst för barnen som måste leva på en lögn. De klagar inte, det är inte det. Och Brittinger, min fru, ni anar inte vad tapper hon är. Jag kan se henne framför mig när hon sitter där i syjuntan med en Opel Kapten eller en Ford Anglia eller nya Saaben. Så reser hon sig före någon av de andra och säger: jag måste kila nu för Svenne hämtar mig i hörnan med Mersan. Ja, när man i alla fall inte har någon så kan man ju dra till med lite finare märken. Ja visst, för prestigens skull. Sen går Brittinger till Odenplan och tar fyran. Men jag ska tala om för er att... jag ska tala om för er att vi fick kalvrullader igår. Hur många är det som får det? Ja, men jag sa till det här med bilen är inte det enda och inte det värsta heller. Det här är absolut oss emellan, det också. Ni vet hur barn är. De pikar varann i skolan ganska förskräckligt, så inte ett ord till någon människa, va? Det är nämligen så att vi har ingen tv heller. Nej, det är ingen som vet det. Min minsta grabb har snott lite ståltråd och satt upp en låtsasantenn på taket. Så den gäller för att vara vår, för prestigens skull. Om det är något särskilt program vi vill se, det är ju inte så ofta. Så åker vi ut till ett litet konditori i Bagarmossen där de har tv och där ingen känner igen oss. Och mina unga gör sig ett ärende åt några kamrater. På lördagskvällarna då tittar vi efter i tidningen hur dags det är underhållningsprogram. Och så sätter vi igång och skrattar hemma så att det hörs in till grannarna. Ja, vi får ju ta risken att de tror att vi inte har någon humor. Det vore ju bra mycket värre än de trodde att vi inte hade någon tv. Vi har i alla fall hyrt sommarstuga i sommar och många av er som kan det. Jag kanske borde nämna ett par saker till som vi inte har. Vi har inte något besvär med att leta efter parkeringsplatser. Och så får vi inte våra nerver förstörda i långa bilköer. Och mina ungar, de går och lägger sig i tid om kvällarna. Det är aldrig något tjat om några barnförbjudna program. Jag ska tala om för er att Brittinger och jag är ganska skönt. Ibland så... ja, det är lite löjligt, jag vet det, men... Ibland så går vi på bio. Ja. Så sitter vi och läser och sådär och någon gång så... någon gång så... så pratar vi med varandra. Ja, hur många är det som gör det?